Vilken ska vi välja? Jag vet inte. Jag tänker att vi ska göra ett litet test. Här har jag olika västar till Hercules. Och de tänkte jag prova. Jag har köpt en sån här väst. Men den är för liten. Så den kan jag inte riktigt testa. Men det känns inte som att den skulle vara så bra i alla fall. För att kardborren på den är inte vad den ska vara. Sen har jag hans fjolårsväst. Som är bra spänne på. Så. Den är lite smutsig för den är väl använd. Sitter ganska bra. Och så har jag en ny väst nu då. Som är mycket större. Som täcker hela ryggen. Den här lilla. Nu ska vi se. Så jag tänker att vi testar de här två västarna. Och ser vilken jag tycker är bäst. Jag tänker att jag ska testa hur de sitter på hunden. Hur de sitter kvar. Och även testa hur det som syns i mörkret. Så jag tänker att jag ska liksom röra mig lite så att man kan se. Om jag kan se någon skillnad på det. Vi börjar med den här lilla västen. Den har vi kört förut. Så här ser den här lilla västen ut. Den sitter ju här under. Precis. Så den här delen. Problemet med den är att den lätt åker upp så där. Men Hercules. Hörde. Men vi får testa. Vi testar. Kom nu. Jag tänker att jag skulle vilja se hur det ser ut när en bil åker förbi. Och lyser på honom. Man ser någon skillnad. Det är lite därför man har väst på hunden. För att han ska synas ordentligt. Jag har ju en fantastisk väst tycker jag själv. Den är köpt på Rusta tror jag. Men den är jättebra för det är så här dragkedja på. Så den sitter som en tröja. Svårt att se på kameran eller så här om västen lyser. Ska vi se. Nu ska vi se. Här. Men jag tycker den syns ganska bra. Vi ska prova att byta väst nu. Så, ja den här syns ju strålande. Nej! Kom hit! Det var ett tåg. Det var läskigt. Jesus. Det var tur att du snappade out of it. Snabbt. Ja, han syns ju fantastiskt. Kommer vi in lite med mörker. Han syns väldigt bra fortfarande. Han är lite rädd nu. För tåget. Så jag ska försöka lugna ner honom. När vi har gått lika långt som vi hade gjort förut så kan man se att den här västen har förflyttat sig. Nej, still! Hänger ner på ena sidan. Det är ju inte optimalt. Nu har han bara promenerat och inte ens sprungit. Kom! Det är lite tokigt med tanke på att han oftast springer väldigt mycket när vi går på landet. Nu är vi inne och går i stan. Och det är mörkt. Och inget av det är han van vid. Så det är en utmaning. Men jag vill ha lite mer ljus liksom. Så att man ska se vad det är vi testar. Den andra västen satt precis som den gjorde när vi började gå. När vi kom fram. Så där vi bytte liksom. Så gick vi lika långt.
Jag vet inte riktigt, ja. Det kan vara så att jag måste spänna den här kanske. Stopp. Ja, den går att spänna. Lite grann. Så, vi provar att gå en bit så. Den slutsats man kan dra av det här är i alla fall att jag tror att så länge man använder sig av något sorts synlighetshjälpmedel så är det bra. Det finns ju i koppel, halsband, västar, kläder, allt möjligt. Men det har jag lärt mig. Rätt storlek är viktigt. Det blev inte den mest ingående jämförelsen. Men jag hade en trevlig stund med min hund. Hej då! Hej Klas! Ja, det lyser bara de där ränderna på sidan. Det där är orange och gula inte så mycket. Så egentligen är